Tjena! Skål! Emil Ekelund kan inte dricka öl för fan. Vi är här på Morea, den fantastiska ön, precis bredvid Tahiti. Vi tog en båt hit som ni kan förstå. Och nu är vi framme vid vårt fantastiska boende. Kolla här nu. Här har vi gaten där vi kommer in med bilen. Vi har sån knapp och sån kontroll. Lite high tech. Den ser inte så high tech ut, men den är ändå hyfsad. Och här bor vi. Här mycket ser man inget. Eller härifrån ser man inte så mycket, men jag är bra svenska. Men här går vi alltså in. Då är det löv här. Peace and love allihopa. Lite bambuinspirerat hem. Så kommer vi in här. Så har vi vår kära flagga som är med i vått och torrt. Heja Sverige. 1-0 mot Sydkorea, mysigt. Här sitter vi och chillar lite vid det bordet oftast. Eller jag vill bara vatta en dag i för sig, men det kommer bli så. Här inne så har vi Jesper Jönsson. Här har han sin kungasäng som jag kallar det för. Det är ju ganska så mysigt om man säger så. Lite bambu då såklart, som jag sa, bambuhusar, mysigt bambu. Ja, inte så mycket mer här ute, så kommer vi in här. Det är Casa alltså, La Calma. Vi vill inte ha någon jultidning här. Här, där har vi här. Stäng av kameran! Stäng av kameran, det är olagligt här. Stäng av kameran! Vi kan inte låsa, så det är fritt framför jultidningsförsäljning, ja. Bara gå in. Ja, gå in och sälja till oss. Men det här är vårt hem ju. Ja, MTV Cribs. Emils ingång. Emils fina sovrum här, egen dörr. Här har vi Emils kunga, egen dörr, ja precis. Här har vi en dörr. Bambuhuset. Bambuset. Och här har vi Emils kungadörrar. Så kommer man in här. Ser vi här min stora säng. Den är faktiskt riktigt stor. Jag sov riktigt gott denna första natten. För jag har inte sovit så bra senaste 10. Ja precis. Jag hade lite vartabletter och sånt. Mysigt. Här har vi. Jag har redan tagit den här hörnan här. Lagt alla mina kläder. Allting ja. Och sen så har vi tvn här. Och vi trappa. Vi har en mysig, som ni ser, bambu här inne också. Det är ett riktigt bambus. Så här har vi en ny vy här uppe där. Då har vi tvn, då har vi fläkten som är lite high tech, det kan komma sån här typ så här ånga från den och sånt, jag vet inte om jag gör det, det var Jepp som visste det. Men så har vi myggnät allihopa, Johannes har här också sin lilla sketna säng. Ja. Fast den var skön ändå Emil, eller? Bara för vi tyckte synd om Emil han sov på sämsta soffan, han var sjuk så vi tyckte lite synd om lilla Emil. Så han fick det fina, men... Då får jag ta detta här och men Jeppe, den är okay. Han sover ute i en koja där ute. Ja, yeah, Jeppes var ju som ni ser riktigt. Men jag sover väldigt bra här faktiskt. Så det är helt fantastiskt. Och här har vi ett ganska stort, ja, vad ska man säga, middagsbord. Som också, jag vet inte vad detta är för. Nej, det är vanligt trä. Trä, ja. Det är rätt så fint lite faktiskt. Lite så design där. Ja. Så, vi filmar designen Emil. Hallå, designen. Ja, här var lite sånt där, jag vet inte. Ja. Och så filmar du dina mediciner också. Mina mediciner, ja, mysigt. Sen, ja, ganska mycket utrymme. Diskbänk. Ja, diskbänk där... Det var inget varmvatten så vi får... Det här magin händer. Det här magin händer. Med maten. Så ni ser här att vi har både spis och... Ugn som ser ut som en pizzaugn. Vi vet inte... Men det här är ju någonting man inte är van med att... Man måste använda tändstickor. Ja. För att starta en... Och vi ska ta tändstickorna på där. Här någonstans, där ja. När man har igång gasolen, så den är lite speciell, den som hemma. Så ja, det är inte så mycket mer egentligen, vi har kylar, ganska mycket utrymme här, hyfsat.
större än de andra kylarna nästan. Sen Rautonga där vi bara sprit och Attacki där vi bara sprit. Sprit, ja. Nu har vi gått över till det nyttiga. Så vi har gått in på lite mjölk, vatten, ägg, ananas. Så många av oss fem ananas. Apelsin, sallad, alltså allt ni kan tänka er. Frysar upp och sådär. Det var inget speciellt i för sig, men sprit. Så har vi en ja, det kommer, det är snart midsommar. Sen har vi en fläkt, vi har en fläkt där ovanför. En fläkt här uppe, det är typ ett hål uppe här. Och sen har vi en fläkt där borta. Den är visad inne. En sak som är lite rolig. Det är att vi har inget varmvatten i kranen här. Så vi får ju diska med kallvatten. Kanske lite ranson, jag vet inte. Ranson. Men inne här på badrummet så har vi faktiskt varmvatten med gasoluppvärmning. Ja, det var väldigt speciellt. Om du drar igång den duschen medan jag filmar. Här inne är väldigt fint här faktiskt. Ja, här har ni också lite som det är ett jordhus typ. Så ni ser här det lite sånt. Och där är det öppet bra ut där. Även om ni ser nu, men det är bara rätt ut där. Så där kan alla möjliga kryp komma in. Så det kom in en stor Mr. Lizard igår kväll. Så det var... Ja, det var lite spännande. Ja, det var spännande. Tar du igång varmvattnet? Många varmvattnet här ska ni få se. När Johannes drar igång varmvattnet. Kolla här nu så ska ni få se. Den här. Den gick igång en låga. Ja. Så det är ju ett speciellt system. Jag vet inte, jag har inte sett det innan, men det känns som lite high tech, men ändå stenåldern. Ja. Så vad säger du, JPG? Tycker du att det är en bra guidning hittills då? Jo, det är en bra guidning. Vi får nog börja kanske avrunda snart. Avrunda, för vi ska till butiken nu och... Nej, vi... Jo, skulle vi. Jo, ja, vi ska kanske. Handla, vi ska handla... Ska på vandring lite så. Ja. Butik. Så. Och en väldigt fin grej. Jag vet inte var vi skulle ha butiken, men de här grabbarna ville gå till butiken. Och det var pizza också, köpt två betalade för en så. Ja. Och sen en sak som är lite rolig att säga här. Det är ju att vi har börjat med nyttigt, som vi har sagt här nu. Och vi ska inte dricka öl fram till midsommar. Så vi har ungefär 4 dagars utan öldrickande. Så det är en väldigt stor framsteg. Ja, helt totalt sett. Där ni drack jag i och för sig. Och vi ska inte dricka läsk och inget sånt där. Utan vi ska försöka hålla oss nyttiga 4 dagar. Jag håller det på en bra nivå alltså. Till och med Emil. Till och med jag är min medikation. Har du Åsa? Har du Åsa? Till och med Emil. Jag ska också göra det. Så vi ska försöka hålla oss nyttiga. Kan fler veckor, men vet inte. Kanske ska försöka... Komma ner lite i 30% kanske, ja. Jag har gått upp rätt mycket vikt här också. Ja, jag har ju gått ner på grund av de 10 dagarna på Tahiti, men... Ja, jag hade ingen kost här överhuvudtaget. Men det ska vi ta igen nu här på Morea. Vi ska ha fantastiskt roligt här och väldigt mysigt, så vad jag förstår. Som för att om man ser havet så är det fantastiskt blått. Fan, jag ser fantastiskt mycket den orden är svår. Jag också, det var fint för att säga underbart. Ja, man får tänka vad man säger. Vi vet att vi säger samma rejer rätt som många. Men så blir det. Men ska vi göra en sån liten spin around? Spin around? Vi har lite spin around. Round, jävlar. Spin around till lite sekvenser från... Det är lite från, roligt för Jeppe och han har blivit jättebra. Vi har såna coola grejer med kameran. Vi spinnar kring till poolområdet. Vi har ett poolområde också. Så vi spinnar kring till det. Så vi... Hörs någon annan gång. Ha det!